God jul, säger vi från den som skrattar förloras härliga lilla julstudio där vi sitter fyra personer, för vi ska köra två mot två för första gången. Julspecial! Vilken grej! Ja, otroligt. Man blir supertaggad. Som ni vet så vill vi såklart att ni tummar upp klippet. Jag vet inte om vi ska orda så mycket mer. Ja, vi har ju Lillis här också, en kille som ni aldrig har sagt förut. Han... Nej. Ja, ni kommer att märka det här med. Vi får se hur fan det där går. Ja, det får vi göra. Men nu kör vi tycker jag. Ja, det gör vi. Vad som mannen från Rio de Janeiro när han åt svenskt julbord för andra gången? Brasilien. Den som skrattar förlorar presenteras av Ninja Casino. Har ni tänkt på det att det är faktiskt väldigt onödigt att hyra en hel julorkester? Man kan ju Lisa Nilsson. Vad är skillnaden mellan Acne och min gamla präst? Acne väntade till tonåren när jag kom i mitt ansikte. Hur var det där med snusskämten? Också något man erkänner såhär på julafton. Det var väldigt bra. Vilken är den vanligaste sjukdomen bland elektriker? Wattkoppor. Det går inte att ha med dig någonstans. Fråga bara, har vi fler julskämt? Eller har vi bara sådär? Vi har inga fler. Ja, det är bra. Färdig julen. Ja, det är ett. Hur tar man lättast kontakt med förlamade personer? Per mobil. Svårbedömt vad det där är. Mm. Ja. Och man ser liksom i fickan. Tog förlamad. Helvete. Vad stönade den halvbrittiske norrlänningen när han blev riden av sin pappas syster? Faster, faster. Det är otroligt. Kan man höra den? Kan man höra den igen? Är det den längsta? Ja, det gäller att hänga med. Håll i nu. Ett riktigt juligt skämt. Det är det man drar ut. Julbord. Optimalt julmys. Vad heter Göteborgs bästa muslimska fotbollsspelare? Glenn Hussein. Hur kunde man inte se det komma? Ja, det är... Jesus Kristus. Ja, är fan måste hålla sig. I Kinshasa så är de jätteduktiga på att tillaga nötkött. Det här är ju Kongo. Säga vad man vill om vår dyslektiska konung, men det är rätt man på rätt palats. Vilken är tandläkarnas favoritshoppingdag? Plack Friday. Nej. Du är inte så duktig på det. Jävla tråkig.
är så jävla... Jag förlåt. Du kommer döda min winning streak så jävla... Förlåt, men det är så jävla... Jag stoppar den egentligen. Jag lägger att slåss om. Han är så att han bort. Ja, säg vad man vill om döva. Det är så olidligt varmt. Vad får man säga? Vad är det vad så jävla taskigt? Vi får köra den notexten. Ja, helt plötsligt blir det. Hur kände sig tjejen som absolut inte ville ha barn när hon märkte att kondomen sprack? Sad. Det är jättesad. Det var det för den här gången av den som skrattar förlorar. Niklas, vad ska man göra för att hjälpa oss lite? Man ska tumma upp klippet. Det ska man. Och sen kan man också prenumerera på kanalen eller bidra med sina bästa ordvitsar. Ja, det gör man ju i kommentarsfältet. Absolut. Ja, det gör man. Nu önskar vi god jul, god fortsättning, gott nytt år, hela den här biten, så ses vi snart igen.